I den här filmen tänker jag visa hur du kan göra en sån här hylla. Häng med! Då ska vi mäta ut måttet på sidorna och hyllorna. Och i det här fallet så ska jag ha sidorna 25 cm långa. Och hyllorna ska vara 20 cm långa. Jag kollar noggrant så att ända jag mäter från är vinkelrätt också. Jag använder gäringssågen när jag såg av bitarna. Jag spänner fast biten mot bakre anhållet. Och så drar åt. Sen är det bara att börja såga. Och här är det viktigt att hyllplanen blir exakt lika långa. Nu har jag två hyllplan och två sidor. De ska sitta ihop så här sen då. Nu ska jag fundera över vilken form jag ska ha på sidorna. Jag lägger en sida mot ett papper, kant i kant så här. Jag ritar ut den här så här. Då vet jag så här stor är min sida. Och så ska jag börja fundera över vilken form jag ska ha på de här. Då tar jag min mall. Sätter fast den på en av bitarna. Sen ritar jag av. Gör likadant på andra biten och sen ska jag såga ut det. Då ska vi ta våra hål så att vi kan trä igenom kontursågen så vi kan såga ut det här hjärtat. Se till att spänna fast biten ordentligt, sätt på dig skyddsglasögon och var försiktig. Så då har jag trätt igenom sågbladet här nu och jag ser till att jag har skyddsglasögon, att pressarfoten är inställd så att den skyddar. Och så ska jag såga det här då. När man har sågat ut de här så är det läge att slipa bort lite kanter som blir. Eller lite fliser och så. Lite fnasigheter som jag brukar säga. Vi ska inte runda av dem helt och hållet. Bara lite. Vi ska bara liksom få bort det vassa som sitter på kanterna här. Nu ska vi försöka måla dit färgen här på insidan av hjärtat. Innan vi börjar sätta ihop hyllan. Och det är samma sak för det hjärtat som vi ska ha på ryggen. Det ska vi också måla dit nu då. Försök att måla så noggrant som möjligt innanför kanten. Skulle det komma lite på utsidan som det gjorde för mig här. Så slipar vi bort det sen när det har torkat. När vi har målat klart så låter vi det torka till det helt torrt. Nu när färgen har torkat så ska vi slipa bort det som sticker ut, alltså det som har kommit utanför, som jag har spilt lite grann då. Då spänner vi fast den i bänken mellan bänkhakarna. Och sen passar jag på att slipa hyllplanen också. Nu kan ni prova att ställa ihop hyllan så som ni ska ha den. När ni väl har bestämt er för så här ska jag ha det, då kan ni lyfta bort hyllplanen och så skjuter vi ihop hyllorna här. Med 5 cm in från varje ände. Ta vinkelhaken och dra ett tunt streck rakt över på båda. Så att det ser ut så där. För sen över de sträckorna med hjälp av vinkelhake ut på andra, på framsidan. Gör likadant på baksidan. Och sen när ni har gjort det så för ni över de sträckorna även på andra gaven på yttersidan. Nu har jag sträckt där, jag har sträckt där, jag har sträckt där och jag har sträckt där, men inga på insidan. Nu ska vi fästa ihop det här. Jag tar ett av hyllplanen. Sätter fast i bänken. Jag tar en av sidorna och i det här fallet tar 35 mm stycket. Sätter i en bit ifrån kanten. Fäster fast den där
Och jag fäster även fast den. Där. Nu börjar jag med att ta den ena. Och då har jag ju det strecket jag ritar dit. Och det ska vara mitt för brädan som ska sätta fast. Och då tycker jag det är lättast att göra så här. Se till så att det stämmer båda sidor. Slå ner lite grann. Så jag får två stycken märken efter spikarna där. Sen så tar jag lim. Stryker dit ett tunt lager. Letar upp de märkena som jag fick precis nyss när jag slog i spikarna. När jag slagit i spikarna tar jag en spikförsänkare och slår ner lite till så att spikarna kommer ner under ytan. Då ska vi sätta alltså ryggen på hyllan. Tänk nu på så att ni får hjärtat åt rätt håll. Stryker jag på lim. Sen lägger jag ryggen där den ska vara. Ja, 20 mm dyckert. Och då sätter jag inte ända ut i hörnet för då kommer det spricka. Utan jag sätter några centimeter in. Så börjar jag fästa fast den första där. Och jag spikar inte i den helt till att börja med. Så kollar jag så att allt ser rakt och fint ut. Börjar med den. Och så sätter jag dit den fjärde här till att börja med. Och så slår jag i den. Och så kan jag sätta en till här emellan. Tänk bara på så att ni inte spikar så det kommer ut här i formen. Jag ritar i detta fall i hjärtformen. Nu återstår det bara att stryka med ett par lager trälack. Så det är jag. Nu är hyllan lackad och den är klar för uppsättning. Och nu är det din tur att pröva. Lycka till!